Ur Pippi Långstrump av Astrid Lindgren. Hennes hår hade samma färg som en morot och var flätat i två hårda flätor som stod rätt ut. Hennes näsa hade samma fason som en mycket liten potatis och den var alldeles prickig av fräknar. Under näsan satt en verkligen mycket bred mun med friska vita tänder och hennes klänning var rätt egendomlig. Pippi hade själv sytt den. Det var meningen att den skulle bli blå, men det blå tyget räckte inte, så Pippi fick lov att sy dit lite röda tygbitar här och där. På hennes långa smala ben satt ett par långa strumpor, den ena brun och den andra svart. Och så hade hon ett par svarta skor som var precis dubbelt så långa som hennes fötter. De skorna hade hennes pappa köpt åt henne i Sydamerika för att hon skulle ha lite att växa i, och Pippi ville aldrig ha några andra. Vad som kom Tommy och Annika att särskilt spärra upp ögonen, det var apan som satt på den främmande flickans axel. Det var en liten markatta, klädd i blå byxor, gul jacka och vit halmhatt. Pippi gick gatan fram. Hon gick med det ena benet på trottoaren och det andra i rännstenen. Tommy och Annika tittade efter henne så länge de kunde se henne. Om en stund kom hon tillbaka och nu gick hon baklänges. Det var för att hon skulle slippa vända sig om när hon gick hem. Då hon kom mitt för Tommys och Annikas grind stannade hon. Barnen tittade på varann under tystnad. Till sist sa Tommy: "Varför gick du baklänges?" "Varför jag gick baklänges?" sa Pippi. "Lever vi inte i ett fritt land kanske? Får man inte gå hur man vill? Förresten ska jag säga dig att i Egypten går alla människor på det viset. Och ingen tycker det är det minsta konstigt." "Hur vet du det?" frågade Tommy. "Du har väl inte varit i Egypten?" "Om jag varit i Egypten? Jo, det kan du skriva upp att jag har. Jag har varit överallt på hela jordklotet och sett mycket konstigare saker än folk som går baklänges. Jag undrar vad du skulle ha sagt om jag hade gått på händerna som folk gör i bortre Indien." "Nu ljuger du allt", sa Tommy. Pippi funderade ett ögonblick. "Ja, du har rätt. Jag ljuger", sa hon sorgset. "Det är fult att ljuga", sa Annika, som nu äntligen vågade öppna munnen. "Ja, det är mycket fult att ljuga", sa Pippi, ännu mera sorgset. "Men jag glömmer bort det då och då, förstår du. Och hur kan du egentligen begära att ett litet barn som har en mamma som är en ängel och en pappa som är en söderhavskung och som själv har seglat på havet i hela sitt liv ska kunna tala sanning alltid? Och förresten", sa hon och strålade upp över hela sitt fräkniga ansikte, "jag ska säga er att i Kongo finns det inte en endaste människa som talar sanning. De ljuger hela dagarna. Börjar klockan 7 på morgonen och håller på ända till solnedgången. Så att om jag skulle råka till att ljuga någon gång så får ni försöka förlåta mig och komma ihåg att det bara beror på att jag har varit för länge i Kongo. Vi kan väl vara vänner ändå, säg."